Där, då är vi ute i skogen. Och idag ska jag testa någonting som är väldigt speciellt, minst sagt. Jag ska nämligen testa att göra upp eld med torkad älgskit. Enligt ryktet så ska torkad älgbajs vara den optimala eldstartaren. Har ingen aning, har aldrig testat det förut. Det här blir första gången. Låter väldigt spännande, måste jag säga. Och jag har med mig en burk här med torkad älgskit. Det ser ut så här. Så frågan är nu om det här är så bra som man påstår då. Kommer jag att klara att göra upp en eld med endast, ska jag säga. Jag ska bara använda den här torkade älgskiten som eldstartare och sen lite småpinnar då för att få upp en eld. Och jag ska använda baksidan på min kniv och mitt eldstål. Så vad tror ni? Har jag en här? Där. Får vi se nu då. Oj! Oj, oj, oj. Ja. Ja, som ni såg så funkar det där väldigt bra. Överraskande bra, måste jag säga. Jag vet dock inte om den här älgskiten är förpreppad med någonting. Luktar lite skumt faktiskt. Men funkar ju väldigt bra oavsett. Och den brann ju riktigt länge. Så kul grej.